Alexander Skarsgård på plats. Alexander Johan Hjalmar Skarsgård föddes den 25 augusti 1976 i Vällingby, men växte upp på Söder i Stockholm i vad man kan kalla en riktig stor familj. Pappa Stellan och mamma My, Alexander, hans 5 syskon och alla hans kusiner bodde alla i samma hus. När Alexander var 4 så tog en dagisfröken med honom till Vår teater och så började skådespelarkarriären. Första filmrollen kom 3 år senare när 7-åriga Alexander fick en roll i Allan Edwalls film Åke och hans värld. Vet du hur det är att vara död? Först kommer man omkring, sen ligger man still, sen blir man helt vit och kall. Under tonåren tänkte Alexander byta bana och åkte till Leeds och pluggade språk. Men han kunde inte riktigt glömma rampljuset och började på en teaterskola i New York. Tillbaks i Sverige fick 22-åriga Alexander bo i datarummet hos föräldrarna medan han gjorde sin första stora tv-roll som Marcus i såpan Vita lögner. Sen gjorde han Hundtricket och en del andra svenska filmer innan han fick sin första Hollywood-roll 2001 som den inte helt smarta fotomodellen Mikus i Ben Stillers Zoolander. It's like, excuse me, but have you ever heard of Styling Gel? Alexander har sagt att han var trött på att spela harmlösa, lite synd om killar, men det ändrades när han fick en huvudroll i Irakkrigsserien Generation Kill. Och ännu mer barnförbjudet skulle det bli när Alexander castades till rollen som den 1000-åriga vikingavampyren Eric Northman i True Blood. True blood, it keeps you alive, but it will bore you to death. Alexander Skarsgård var plötsligt Hollywoods nya gunstling och lika plötsligt en av våra stora filmstjärnor. Nu är han åter aktuell på svenska biodukar när han lånar ut sin röst till en av karaktärerna i Tarek Salehs animerade film Metropia. Alexander Skarsgård, välkommen hit. Tack så mycket. Du, hur länge är du hemma i Sverige nu? Hur länge har du varit här? Jag har varit här sen i lördags och åker imorgon. Vad är det första du gör när du kommer till Stockholm? Drar hem till min morsa. Har hon någon maträtt som hon alltid lagar när du kommer hem? Ja, hon lagar ofta fläskpannkaka. Ja. Är det för att du tycker att det är gott eller är det för att hon har fått för sig att du tycker det är gott? Nej, det är för att jag tycker att det är gott. Ibland så hör jag av mig typ några veckor innan jag kommer hem och säger att jag kommer hem den 23. Och, sätt fläsket på rökning. Slakta grisen. Det brukar vara det första jag gör. Du, Metropia har ju premiär snart om ett par veckor. Och är det första gången du har liksom gjort röst till en animerad film? Ja, det är det. Hur gör man? Jag tycker det verkar skitsvårt. Jag har gjort någon så här dubbning för massa år sedan. Och skillnaden på det här och det att dubba någonting, det var typ en amerikansk animerad grej. Det var väldigt knepigt för då sitter man och så här, då ska det ju bara liksom, då är det så här tidskoder, du ska passa in och följa någon annans läppar som rör sig på engelska och få in den svenska så att det passar så att det ser så synkat ut som möjligt. När vi spelade in Metropia så gjorde vi det innan de egentligen de tecknade ju inte filmen, den är inte tecknad utan det är ju stillbilder som ligger på lager och sen så animerar de rörelserna då. Men långt innan de gjorde det då var det bara jag och Tarek då som är regissör för filmen i en studio som den här ungefär. Och så vi hade väldigt, väldigt mycket frihet här och latcha runt och kunna ändra saker för att det handlade inte om att följa vissa tidskoder utan... Men hade du fått se ungefär hur den skulle se ut i alla fall? Nej, Tarek hade visat mig lite så här... han har förklarat, Tarek är en väl god vän till mig så jag har ju liksom följt det här projektet under flera år och hört honom snacka om det och så. Och långt innan, alltså jag har ju alltid varit ett fan av hela projektet och idén innan Tarek frågade mig var med. Det är sättet, och jag tror att om man har sett trailern eller så fattar man att det är väldigt, väldigt annorlunda och sättet den är gjord på är, jag tyckte det var otroligt häftigt hela konceptet och idén med historien också. Hur mycket fick du påverka din karaktär då? Nej, men det var en väldigt så här, kreativ process i den studion. Vi hade kul ihop och snackade om karaktären och var någonting som inte kändes att det funkar så kunde man ändra det och så här. Och jag bodde i Afrika i 7 månader när jag höll på med ett annat jobb då för 2 år sedan när vi spelade in det här. Så att jag var bara hemma en helg och hade en dag på mig att göra det här. Så att, och det var långt innan många andra gick in. Så att jag till exempel en scen med min pappa i filmen och jag gjorde den först då. Typ, sen 2 månader senare så gick farsan in och gjorde rösten. Så man spelat in, det blir jävligt knepigt det där för man spelat in det med varandra utan
jag går in och lägger mina repliker och sen så lyssnade farsan på vad jag hade gjort och så gick han in och la sina repliker däremellan och sen så 2 år senare så sätter man sig så ser man scenen mellan oss två då, fast det var liksom 2 månader emellan vi la in våra repliker. Vi har faktiskt lite ljud från en av scenerna du gör ihop med din pappa. Vi Ja, det var lyssna hur roligt. låter. You came here. Yeah. So I decided that maybe I should meet him, and I did. Only to tell him that I think it would be a good idea for him to take the first train back to Stockholm, which I presume is exactly what he did. I think that was a very good idea. Very wise. Really? Why, sure, sometimes we have to take matters into our own hands. Think outside the box, right? Yes. That's my motto. What's best for the organization is I'm always loyal and I'm thinking outside the box. I know you do. Ja, så där låter det i Ja. Metropia. Men det här är första gången du och din pappa är med i samma film. Nej, det är det Inte? inte. För övrigt, vilken bakgrundscheck ni hade gjort. Det var ju roligt att höra. Ja, Ni visste mer eller hur? om, Att du bodde i om mig datarummet än vad hos jag dina visste föräldrar. själv kanske. Men han var faktiskt, vi var med båda två i Åkans värld, den filmen som, just det var det. ett litet ljudklipp från den som jag gjorde när jag var 7. Farsan spelade någon sliskig granne där till någon som jag inte kommer ihåg. Men grejen var att vi hade inga scener ihop där, utan vi har varit med i samma film tidigare. Vi också hade en pytteliten grej, en Lars von Trier-grej som vi gjorde i Danmark för 10 år sedan. Men då, det var sådär 20 sekunder tillsammans. Så att, det här är väl första större grejen då, där vi verkligen har en riktigt köttig scen ihop. Så var ni inte ens på samma plats? Nej, det är ju över till ironiskt liksom, att första jobbet man gör ihop så spelar vi in det 2 månader mellan varandra. Men det var otroligt häftigt att se, för som sagt, jag gick in för 2 år sedan, läste in mina grejer. Farsan kom in 2 månader senare och då hade de ju mitt inspelat, så han kunde ju lyssna på det och visste ju reagera på ditt tonfall. Så. Ja, så han hade ju det att gå på. Och sen så såg jag filmen första gången, den har gått runt på massa festivaler nu i flera, Tareq har rest runt som en galning ett halvår här. Och jag bodde i Shreveport i Louisiana, höll på med en film där fram till för en månad sedan. Och Tareq var ju på en filmfestival i Austin i Texas, så jag flög dit och det var första gången jag fick se hela filmen. Och det var väldigt absurt att se honom så här 2 år efter man hade gått in och läst in det i en studio liksom. Sen så helt plötsligt sitter man där på en stor duk och ser framförallt scenen med farsan var ju knepigt att se. Alexander, du ska sitta med här ända fram till 1:00 och jag tror vi ska strax kicka igång det här med lappdragandet ur frågelådorna. Du verkar lite skärrad inför det, men jag lovar Ja, att jag är livrädd. det är ingen fara och du kommer få se snart att det kommer bara bli härligt. Ja. Pete Yorn och Scarlett Johansson med Relator 2012 här i P3 Populär. Där Alexander Skarsgård är på plats. Och nu får du dra en lapp. Ja. Du får öppna en låda, dra en lapp och Vilken se jag den vill, till eller mig. ta de här 2 lådorna. Jag tycker det här är rånojigt alltså. Tycker du? Du får ge den till mig. Jag läser. Ja. Nu hann du tjuvläsa. Ja, men okej. Det här är en fråga som Birgit Friggebo fick i Expressen 1977. Vad står i breven du får? Breven? Nu tänker jag att du kan tolka det här som fanmail. Jag gissar att du får fanmail. Ja. Men det är inte så spektakulära grejer oftast. Det är ju typ något foto som man ska signera så här. Och ibland är det någon present också. Vad får du för presenter?